nu upplyfta våra hjärtan till Gud och höra denna söndagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Sankt Matteus. Från den tiden började Jesus förklara för sina lärjungar att han måste bege sig till Jerusalem och lida mycket genom de äldste och översteprästerna och de skriftlärda, och bli dödad och bli uppväckt på den tredje dagen. Petrus tog honom då avsides och började förebrå honom och sade: Må Gud bevara dig, Herre, något sådant skall aldrig hända dig. Men Jesus vände sig om och sade till Petrus: Håll dig på din plats, Satan. Du vill få mig på fall, för dina tankar är inte Guds utan människors. Så lyder det heliga evangeliet. Låt oss bedja. O du helga Ande, kom till oss in. Med nåd och frid i dina trognas hjärtan bli. Din levande kärlek stod där upptänd och uppehåll. Du som av alla tungomål och land församlar folken i Herrens Jesu Kristi tro indräkte lika. Halleluja, halleluja. Amen. Rannsaka mig, Gud, känn mina tankar och se till om jag är stadd på en olycksväg, och led mig på den eviga vägen. Psalm 139 i Psaltaren, verserna 23 och 24. Rannsaka mig, Gud, känn mina tankar, se till om jag är stadd på en olycksväg, och led mig på den eviga vägen. Detta är alltså en människa som vänder sig till Gud och ber att Gud ska leda henne på den eviga vägen. Att han ska för henne uppenbara hennes tankar, hennes hjärtas vilja, och se om hon är på väg åt rätt håll. Och så ber han: visa mig, låt mig få gå på den eviga vägen, så att han kommer rätt i livet. Han är medveten om att detta kan bli för honom som en prövning. Det kan bli mycket smärtsamt stundtals, men det är nödvändigt. Det kan inte lämnas åt sidan. Han känner också till att i denna världen finns sådant som vill dra honom bort från Guds ord, från den Guds vilja som bör prägla hans liv. Han vet att det finns dem som inte vill detta. Hans hjärta prövas när frestelserna kommer. Ska jag hålla fast vid ordet? Eller ska jag finna något annat? Det är frågan. Därför ber han att bli utransakad och känd av Gud själv. Den vägen är Guds kärleksväg. Och det är ingen väg som vi själva har hittat på, utan den är uppenbarad för oss i Jesus Kristus. Och framförallt Jesus Kristus som korsfäst, död och uppstånden, nu levande. Det var det vi gick in på förra söndagen, och det kunde vi lära oss när vi hörde om vetekornet som måste falla i jorden för att dö. Om det inte gör det så blir det ett ensamt korn, men om det dör, ja, då bär det stor frukt. Och det är alltså av den frukten som vi också denna dag ska ta del av. Idag möter alltså Jesus lärjungarna och undervisar vidare om detta. Och det är då Petrus säger, som vi tog fram i beredelseordet, något lidande och någon död, det får inte ske med dig.
Och så hörde vi vad han fick för besked. Nu ska vi då följa denna väg idag och under hela fastetiden. Och vi ska göra det med detta ämne för predikan, att bli prövad och ledd på livets väg. Att bli prövad och ledd på livets väg. Då är det att räkna med prövning och ledning i våra liv. Prövning och ledning. Prövning i det dagliga livet, det kan vara oerhört mycket. Det kan vara, om man nu är i studentvärlden, att mina kunskaper ska prövas. Och då kan det avslöjas. Det kan prövningen säga att du har varit lat, du har inte läst på ordentligt. Och så kan det vara också för den som är bortom studentvärlden när det gäller lite djupare ting. Prövningar vi möter få, sjunger vi ibland. Antingen så gör man en sak och lyckas, eller så misslyckas man. Prövning kan också vara att svåra händelser möter en. Sånt som man absolut inte vill eller hade räknat med. Sjukdom, olyckor, sorg och död. Kommer för oss alla på ett eller annat sätt. Det är allmänt och ingen kan säga det där har jag inte med att göra. Det är inte jag som ska möta det. Om detta vet vi inget. Men också detta, i detta och genom detta kan Herren leda oss på livets väg. Ingen lever så för sig själv att han inte påverkas av någon på det ena eller det andra sättet. Vi leds och vi styrs. Får vi räkna med. Men prövning i detta sammanhang inför Herren, det var ju att också ledas på livets väg. Utrannsaka mig, Herren. Prövningen, ja, det är detta att våra liv bedöms i förhållande till det uppenbarade ordet. Människor har med sitt krav på kristna människor att också leva efter detta. Det är smärtsamt att konstatera att vi ofta inte håller provet i förhållande till hur vi lever. Vi märker att vi frestas att göra avkall på det ena efter det andra. Och vi kan invagga oss inom säkerhet, det är väl inte så farligt heller om jag gör detta ibland. Men vår trovärdighet i förhållande till ordet som vi säger oss tro på, i förhållande till varandra, ja, den kan prövas hårt. Frestelsen för Petrus, det var att han ville få Jesus bort från allt lidande och all död. Och bort. Detta vill vi inte ha med. Och kanske tänker vi så också, varför måste de tala om detta kors? Om detta lidande och denna död, om denna grav, varför detta? Och så kan vi vända oss bort från Kristus helt och hållet. Och då blir det en prövning oss till fall. Men det var ju inte det vi skulle möta, utan det var prövning och att ledas på livets väg. Därför så ska vi skynda så att säga att när vi prövas och leds på livets väg, så leds vi av den uppståndne och levande Herren. Av den uppståndne och levande. Vi är ju efter uppståndelsen. Graven är tom
Och vi har mött honom. Vi har läst om mötena och vi har mött honom själva i det heliga dopet. Petrus skulle ju senare förneka sin Herre. Runt uppståndelsen så kom ju flera förnekelser. Det var ju det här på borggården där man stod. Du är ju också en av dem. Du har ju varit med. Nej. Jag känner honom inte. Så kom det ena efter det andra. Och till slut så var det bara dialekten som avslöjade. Det hörs ju på ditt tal att du är från den bygden. Det hörs ju på ditt tal att vi har något med Kristus att göra. Så det kan du väl inte förneka. Och så kom då efter uppståndelsen för Petrus detta: älskar du mig? Och så var det bara att svara. Och så till slut: Herre, du vet allt. Ja, vad har vi bett om? Utrannsaka mig, känn mina tankar, pröva mig, se om jag är ledd på en olycksväg, så led mig på den eviga vägen. Och det förstod ju Petrus också så småningom. Vi måste alla komma till Kristus, till den uppståndne, och låta honom rannsaka oss. Till den uppståndne, som då också är den korsfästa. Vi måste bli öppna inför honom så att han kan lägga tro, tillit, förtröstan, inte bara vid utan i våra hjärtan. Förtröstan till honom såsom nu levande. Det kan visserligen vara pinsamt att bli avslöjad, att få veta sanningen om sig själv inför Kristus. Men det leder rätt. Det leder till liv. Och det ser vi med Petrus. Han kastas inte bort. Herren säger inte till honom: jag hade ju hoppats på dig. Nu är det inget att hålla sig till. Han säger: nu får du gå. Att bli prövad och ledd på livets väg, det är att få leva segerns liv. Vår bekännelse säger att Kristus har segrat över döden och fått livet fram i ljuset. För Petrus betydde det då att nederlaget i prövning framföljde frestelsen, eller nederlaget i förnekelsen, det skulle inte bli det sista. Segerns liv, alltså livet i tron på det Gud har uppenbarat genom Kristus, det han har vunnit genom Kristi gärning, det är vår lott. Guds fiende står alltså där besegrad, fråntagen all verklig makt att skada. Prövningen som kommer driver mig fram till Kristus. Det är alltså alltid viktigt att veta vem vi tror på. Vi prövas inför allt detta. Därför ber psalmförfattaren om att bli känd, utrannsakad, så att allt är uppenbart. Så att vägen till det eviga livet ligger klar. Och så är det också för oss. Inte bara denna dag då vi tänker på prövningar, utan varje dag. Vi sjunger ibland om detta och tänker på det. Och vi kan erinra oss de orden också idag. Det är inte bara som ett torrt konstaterande, utan det är verkligen att hålla sig. Jag är döpt i Jesu namn. Jag är tecknad med korsets tecken. Det gjorde vi ju på askonsdagen, om man så vill.
korsets tecken. Det ska vara mitt fäste och min hamn. Jag har fått något med mig. Jag har slutits in i Guds kärleksfamn. Den famnen som är öppnad av den uppståndne. Jag har en grund att stå på som inte vacklar eller försvinner. En fast grund. Det är min styrka, mitt liv. Frestelsen är alltid att gå bort från Gud. Den möter oss alla. Men om vi håller oss till den uppståndne så leder han oss rätt till sig själv. Till det segerns liv som han är och ger oss. Därför, tänk varje dag. Pröva dig själv inför Herren. Utansaka med Gud. Och känn mina tankar. Se till om jag är stad på en olycksväg. Och led mig på den eviga vägen. Och så säger han när vi kommer. Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Herren, pröva och känn våra tankar. Öppna våra hjärtan för dig själv. Du som är vägen, sanningen och livet. Amen. Låt inte min